やったやろ。ガトーモート。キーマジノ。やれやれ。で、食べしてなら、チャーメン。やや、もうそうね。フライヤー。Regi a chokladdrick. Du kan själv justera. Så kan du bara själv justera. Skicka. Det känns så gott. Och så var det toppen, det var lite kräm. Har du kräm? Ja, kräm. Ja, kräm var min del genom våran. Jag finner vad man var fort. Men det här är inte bara gott. Det är också gott på potensen. För att säga så, han har aldrig varit så stor som nu. Men jag har bara tagit och drickit så långt ner på koppen. Jag hade förstått när jag var färdig med den. Det här är inte bara en vanlig box. Det är också en indikation på hur sjuk kan bli till slut. Och det, mina ädla vänner där ute, det är satans stora grejer. Det är fenomenalt. Det här fungerar. Det här är faktiskt... Det är inte bara, du har Freja, sant, det är en, och då har du Regia. Freja, det är ju chokladesaken, sant, så har du Regia. Det är då det är faktiskt hur att den växer. Det är växer, Regia, det är faktiskt, det betyder svär på ett eller annat språk. Så här, 14 gånger så stor. Ja då, det är inte något tull, men... För dere som er litt sånn nynazister der ute, vær ikke redd. Det er bare pulveret som er brunt. Han blir ikke brun. Det forholder seg til samme farge. Vi har testet den ut på engelsk folk. De er fortsatt spilt. Ingen problem. Takk for meg i dag. Hei, hei.